Bengan. Mm. Varken du eller Kuben Ruben har heter det, gjort någon sjukvårdsgrejer. Så jag tänker att ni får öva på mig. Avräckning! Oj! Ja, men då lastar jag in den här. Här ja, jag tänkte jag eliminera. Det gick inte. Herregud alltså. Kör, vad är det inte? Skott! Pusha! Ute på fältet till vänster. Du har en MG i den där, Erik. Men tror du att jag kan sikta den när du kör runt? Det är ju skjuta ner det. Kör. Åh nej, inte granat på oss! Om vi inte stannar kan vi inte stanna oss. Oj, oh my lord! Nästan att det är röda. Nice. Tvänga runt så eliminerar jag de här perkenesvinen. Då är det flera av sig själva. Då! Kryper en jävel här. Tvänga runt. Rövarna. Ja. Oj, hej. Shit. Hör du mitt dödsupp med den? Han krossades. Vi har ryssar här i skogen. Rakt fram. Ja. Mycket bra. Sisse. Jag sitter på bron. Ja, vi har folk. Jag har under bron har vi en helt kompani. Nej, det är helt. Riktig man gräver skyttevärn med händerna. Jävlar. Sitter med alltså, bössan. Nej, som det är för bössan. Okej, jag har ingen pansarbössa då. Ja, den här sparkar. Mopp. Där ute har vi. Ah, oh, shit. Granat! Granat! Nej! Man nere igen. Tegen nere. Det var ryssjärv som hoppat ut där. Det rör sig inte så att kolla det. Mm. Hur meddelar vi våra vänner bästa att vi blir det? Ja, de kan inte luta oss i alla fall, så det är bara... Kom. Nej, det... Det är det här hållet det går, det är så här det går att köra åt. Eller? Det är vänsterbandet i bak. Men ja. På tornet så... Nej, jag drog ett varv, vi kunde inte se någonting. Nej, vi tar oss upp dit då, tillbaka till husen. Ja. Du har ingen sprängladdning eller någonting? Alltså jag har en 2 kilos buntladdning har jag. Kanske hiva den. Inte för att någon fiende vill hoppa in i den där igen. Åh, oh, shit, nu kommer någonting däremot! Åh, oh, helvete! In i tornet. Yes.
fan är den? Ah, tornet är fuck. Kan du vrida den höger? Satan. Hellas. Ja, det står att fånga i. Det är ingen bomb. Назад, назад! Чёрт по тебе! Hälften hade gett upp. Ja. Folk går ut i huset så... Men vi är kvar. Ja, men du vet, han hade gett upp, han var till fångataget, men han lyckades fly huset, så då är man fri igen. Ska vi skjuta dem här eller? Spräng, kommer dit! Ja, kom igen då. Han orkar den inte upp. Alltså, jävlar vad det är fin här. Satan. En ner upp. Inga folk. Sikta. Jävlar, ja. Vad var det som small. Ställ dig så att vi tippar ner. Här är det bra, här. Det är inte möjlighet att säkra några håll. Fan, nu kan du inte skjuta mig. Jag trädde vägen. Du vet, det räcker med att han sätter ett jävla HE för att han missar dig i trädet bakom dig, så dör vi allihopa. Hej, vad gör du? Mucka lite. Oh shit, shit, det var inte meningen! Okej. Okay. Var man för sig själv. Var man för sig själv. Oh shit! Oh shit! Det har gått helvete, Jordan. Ni kan... Oj, där... Vi har egna kan... rakt... Ja, precis. Max. Ni kan sticka fram till norra igen. Ja, helvete. Vi sprang precis därifrån för att gräta livet, för fan. Jag trodde ni var där, och så bara, nej, det är ingen här. Nej, vi flydde ju. Som höll på att pounda oss, alltså. Okej, okay, ja. Han är uppe i mitten. Ja, han sprang dit. Pansarvagnen kommer nu. Ja, jag håller på att sätta upp den här. Det tar lite tid. Inte alls nervigt. Hur långt kastar man? Inte så långt. Nej, beror på vilken storlek. Fyra.
Men tjena. Hallå? Den där är sprängd som du skjuter på. Eller så är det våran. Du sköter på stridsvagnen som står där i skogen. Ja, det gjorde jag. På vägen är... Eller, va? I skogen? Ja, den som har rullat ut där är väl resten av blå, va? Ja, det. Aha, det kanske är. Det ser inte ut som att den har någon band längre, så att du träffade ju bra i alla fall. Sånt som händer. Nej, den ser så jättesk ut. Jag hoppar ut av det. Det står ju en jävla tank där. Tror vi kan grilla sen då. Ser du? Vänta. Men så skjuter på våra avgör. Om vi kör fram till den så är han ja. Jag vet inte riktigt vart du menar att den var. Rakt fram nu eller? Ja, jävlar. Ja, oh shit, right track. Skadat. Vi fortsätter framåt. Redo att elda på bara. Vakta lite. Nys. Hela det låter typ som man dricker den här folkens som är bara en man eldar. Man måste gå och bränna sen med en tank. Sikta så att du träffar bakom. Åh! Så ja. Så. Där hoppar du ut. Vi snodde deras tracks, tänkte jag. Ja, bra idé. Så. Jag var gött att jag hade zoom i maggen här, så att de... Nej, en av dem. Vad slut. Ja, jävlar. Ja. Ah, får inte sitta dit. Hallå. Kör över den här. Nej. Ah. Så. Se. Ja, det är en till. Jag ger upp. Ta honom. Jag inte göra något så mycket åt gung. Dead. Så ja. Jävlar. Ta upp mer fart. Det är ingen aning. Stopp. Oj, våra tracks är fucked. Vart fan kom vi någonstans? Jag kör inte tillräckligt fort för att ta ihjäl honom också. Jävlar! Satan, vilken fart! Ja, det är en jävla MG. Kan du skjuta den? Skjuta, tack. Ja,
Ser du dem i nästa vän? Ja, väldigt intressant. Okej, jag kan köra över. Det går ju. Jag kör över runda det så skjuter de i sidan. Alternativt kör över. Ja, de är i det. Ja, bra grann. Ah, shit. Snygg. Här då, vi kanske är lite... Nej! Nej! Helvete! Det är bra för dig. Ja, nej. Briss. Ja, granat. Sprid ut. Ah. Nej, det kommer till landa precis framför dig. Yes. Jag skulle kasta mig undan från en rysk granat. Då kastar jag mig ner här och ser en till granat landar precis framför ögonen på mig. Ja. Oj. Ja, gör det. Rakt fram på tanken. Handgranat, handgranat, ta skydd. Nej, skojar du med? Fuck on vår track. Kasta en kassa på alla. Nej, nej. Du hoppar ut framför dig, Fredrik. Lugnt. Fuck. Okej, den hoppade inte. Okej. Jag kastade en buntladdning. Jag hoppade Fredrik ur tanken så han hamnade liksom en meter framför mig. Så trodde buntladdningen landade på honom. Den hoppade igenom. Jag trodde verkligen att vi skulle ta allihopa där. Men plötsligt fylls bara hela jävla bilden av din rock. Jag tänkte föreslå att vi kanske kan försöka ta över den där pansarbilen. Ja, det är... En tung MG. Jävla Maxim som pepprar hit. Det var en tank i bakom mig. Helvete, de är fin redan. Erik! Tjena gubbar! Tjena! Prosten behöver. Alltså hur många? Alltså. Ramla ner den här gropen igen. Ja, men det är bra. Det är närmare på det här sen. Det blir skitbra. Vad gör ni? Så, nu är du död ingen längre. Och så. Ta mig. Vi kan se om ni kan ta lyra den här gången när jag ramlar. Jag är död. Aj. Jag kan inte vagna. Jag är
nästa som bara går upp och tittar. Du får inte glömma att vi har pluton Sisu också. Ja, det är rätt. De har ju order om att hålla ställningarna. Krigföringen är dynamisk. Inte när jag har gjort uppdraget. Dåliga nyheter om vänsterflank just nu. Ah, oh my god. Oh shit. Han försvann under jorden. Har ni byteshandel här på... Oh. Jag hittade en massa landships och grejer i deras förnödenhetsbilar som vi sprängde. Det är min egen favorit för det här. Är det någonstans? Där har vi. Vi har en bomb. Den är fin, den här buntlappningen nästan. Jag är säker. Fyra kilo, så jag ska hämta en sån där 6 kilo. Vi ska jämföra med en 2 kilo så här. Det är lite mjäkare. Ja, det här, nu ser ni när de står bredvid varandra. Det är lite lättare att se. Liksom versus